444. Hör du Australiens bas 1, kom. Jag hör er bas 1. Våra datorer följer 444. Testerna indikerar att allt är normalt. Detta är 444. Jag stiger ut till flygnivå 550. Ta det lugnt och pressa inte planet. Om experimentvapensystemet skulle komma i orätta händer. Som det uppför sig är ingen risk. Tänka sig, vi är alla ute i den australiska vildmarken. Ja, det blir någonting att minnas för livet. Jag tycker det var lysande av James att övertyga pappa om att det här är lärorikt. Jag får tacka för komplimangen. Ja, han måste ha trott att jag tar allt ansvar som den mest mogna i gruppen. Bortsett från er, Mr. Mitchell. Ja! Jag är så hungrig. Hallå, det är något fel på ena motorn. Vad är det för fel? Jag vet inte, jag tappar fart. Kan inte kontrollera planen. Motorn brinner, jag störtar. Det ser ut som ett plan. Jag tyckte jag såg piloten hoppa. Jag hoppas det. Tänk om han skadas. Det vet vi nog snart. Vi måste hitta honom först. Ah, det är som att hitta en nål i en höstack. Men vi har inget annat val. Vi måste göra det. Job to do while he rescues the girl. James Bond Jr. chases scum around the world. Vår uppgift är att hitta experimentplanet, men vi vet inte var det kraschade. Där är räddningspatrullen. Perfekt, de kommer att leda oss rätt på planet. Kom nu. Hoppas vi kan hitta det. Svårt att ta sig fram. Om min bror inte klarar det så kan ingen. Bara det inte slog ner i någon flod. Det är någon bakom oss. Vi gömmer oss. Vi har dem nu. Au, jag kan inte styra längre. Nej, nej, vi är på väg mot stupet. Och hjälp! Är det okej? Ja, jag är okej. Det kan man ha olika uppfattning om, mina vänner. Va? Vem är ni? Mitt namn är Dr. Derange. Och nu när formaliteterna är klara ska ni visa oss var experimentplanet finns. Aldrig. Förlåt, hur sa? Ni följer med mig. Låt min bror vara. Du får aldrig röra våra skepp. Sura extra rep om den där flickan. Jag vill vara säker på att hon inte blir till besvär. Tack för lånet av er bror. Han skickar nog inga vykort. Måste du köra så fort, Gordon?
Ja, fyrhjulsdrift är ju som att surfa. Man hittar en bra våg och så rider man på den. Oj! James, kolla framför oss. De där typerna verkar bekanta. Det gör de, Gordon. Nej då, vi är förföljda. Kan det vara sant? Det är ju Bond! James Bond Jr. Jag tar hand om dem. Jag kan inte styra! Var är James och IQ? James! Fort! Vi måste hjälpa dem! Men hur? Bilen är ju ett vrak! De försvann! Men om jag känner James Bond Junior så kommer de tillbaka. Tack James! Det var nära ögat. Det kan man säga. Ja, jag hann i alla fall rädda några saker. Jag hoppas att mitt snabbtält är oskadat. Det verkar så. Och jag lyckades också rädda de här miniraketerna som man sätter under klackarna. Det kan komma bra till pass. Med The Range i närheten behöver vi all hjälp vi kan få. Tror du att de kan vara ute efter det störtade planet? Det kan du ha rätt i, IQ. Se upp, de här stenarna är lösa. Jaså! Jag har hittat ett par stövlar. Vad glad jag är att du kom. Vad har hänt dig då? Tre män band mig och tog min bror. Var en av dem en stor man med metalltänder? Känner du dem? Det kan du tro. Bara de inte är era vänner. Jag heter Kathy Kenguru. Jag heter Bond. James Bond Junior. Och det här är IQ. Och nu får ni ursäkta mig, men jag har mycket bråttom. Jag tror inte du kommer långt med den. Nej. Jag tror du har rätt. Vi följer med dig. Tyvärr, jag måste hitta min bror. Vi kanske kan hjälpa till. Det är rena vildmarken ju. Det kan vara farligt. Vi känner de här kararna. Vi vill följa dig. Ja, okej då. Men gå inte i vägen för mig. Och sinka mig inte. Är det vad man kallar en tuff brud? Jag såg ju att du inte skulle köra så fort. Eller jag såg inte klippan. Ja, men du borde inte ha kört så snabbt. Era dumbommar, nu måste vi ju gå! Vad är det? Det verkar vara ett australiskt näbbdjur. Vad ful den är. Kan den bitas? Jag tror han besvarade frågan med ja. Ni där, vad tittar ni på? Inget, absolut inget. Försök inte lura mig. Någon följer efter. Nej, ingen följer efter. Men för att vara säker bjuder vi dem på en liten överraskning. Nej, det får ni inte. Jag gör vad jag vill. Och elakheten roar mig. Inte sant, pojkar? Ja, det är så el också. Det är känt faktum. Lägg av! Nu låt oss gillra en fälla för unge James Bond Junior. Måste ni två gå så fort? Jag sa till er att jag hade bråttom. Någon har nyligen varit här. Vi är dem på spåret. Det är bara en orm. Jag hatar ormar. Ni kan resa er nu. Kom, vi tappar tid. Ja. De har gått över floden. Vilken tur då, där är en flåte. Den går sönder! Vi simmar över. De är
inte upp oss om vi ramlar i. Vi kan inte stanna kvar på flotten länge till. Och krokodilerna verkar hungriga. James, du har den där blicken. Dina miniraketer kanske kan hjälpa oss. De tog vi med en klackspark, IQ. Ni kanske kan vara till nytta i alla fall. Vi har gått vilse fullständigt. Nu ska vi bara ta det lugnt. Allt ordnar sig. Oh ja, det kommer nog en bil eller någonting när som helst nu. Självklart. Tracy, Erik, är ni oskadda? Ja då, Mr. Mitchell. Oh boy, det börjar bli lite väl häftigt här i trakten. Gå åt söder, vi möts där nere sen. Vi borde snart vara framme. Ja, men jag vill i lift! Nej, men det behöver du! Nej, låt mig gå! Släpp dig genast! Gärna det! Låt honom gå! Bra! Då kan vi fara! Nej! Det här kommer att gå perfekt! Nu måste vi hitta planet före de andra! Och så tog de min bil och for ditåt. Vad hopplöst. Inte om man använder sin fantasi. Underbart. Och vi har byggt den själva. Det blir snart mörkt och vi kommer aldrig att hitta de andra. Vi hittar dem. Jag tror vi är rätt nära. Vad var det? Jag vet inte. Jo, chefen, vi är förföljda av ett tåg. Ha, var inte löjlig. Det är själv. Det är något fordon. Men värre, det är Bond, unge James Bond Junior igen. Jag ska stoppa honom. Hjälp, vad ska jag göra? Framåt bara, IQ. De slog ut styrningen. Men bromsa då, IQ! Bromsa! Det kraschar! IQ, kan jag få låna ditt snabbtält? Vad ska du med det till? Du vet väl att varm luft stiger? Precis som en varmluftsballong! Som om ni inte skulle behövas mer nu. Dom, adjöp, bind honom vid ett trä. Jag älskar sånt här. Nu far vi. Jag ser inte ett livstecken där nere. Vi hittar aldrig min bror ju. Ingen vidare knut. Man har aldrig varit scouter.
Vi kan inte köra längre här. Gång hit med väskan! Tack och lov att ni fann mig! Vi kommer inte för din skull. Vi kommer för vapensystemet i planet. Det kommer att göra oss till världens starkaste makt. Våra forskare kommer att analysera vapnet och göra hundratals likadana. Så härligt. Luften kyls ner. Vi kommer att falla. Åh, titta! Där är George. Då kan Derange inte vara långt härifrån. Titta! Där är de! Lågan från klockan bör hålla oss upp en stund till. Dr. Derange, titta där! Ah! Hur kan den där bön klara det? Nu kör vi härifrån! Ja, det blir bra med dem för gott. Jag tror inte att du har en chans, James. Jag måste komma bakom dem. Vad händer? Det går långsammare. Jag förstår inte. Den vill bara inte. Ge mig ett handtag, va? Han får inte komma undan! Jaså, de verkar gilla kastvapen! Här, Kathy, ta! Mina idioter, de spelar rugby med min väska. Hej kompis, ta hand om den här va. Dags att spela kula. Ja! Bra jobb, Kathy. Ja, jag heter ju Kathy Känguru, inte sant? Jag ger upp. Vi är hopplöst förlorade, som Robinson Crusoe. Vi kommer att få stanna här för evigt. Lägg av nu, Erik. Vi hittar nog vägen. När? När jag är en gammal man. Titta, där är en flod. Vi kanske kan ta oss över och få hjälp på andra sidan. Tror du att några hemska vilda djur följer efter oss? Inte om vi kommer över floden. Börja paddla! Finns det inte krokodiler i Australien? Bara i floderna. Är vi inte i en flod då? Jo, jag är rädd för att vi är det. Och vad är det? Det verkar vara en krokodil. Och den verkar hungrig tycker jag. Paddla fortare! Stanna inte förrän vi är på andra sidan floden. Jag stannar inte förrän vi är i England. Erik, gör något! Jag styr! Paddla du, Tracy! Jag hoppas det var stocken och inte du. Ja, men nu försöker han igen. Han fick munnen full. Ja, och lyckligtvis inte av oss. Men var är vi? Förhoppningsvis nära civilisationen. Jag lovar dig, Tracy. Kommer vi härifrån levande ska jag bli en annan människa. Rakryggad och ärlig. Åh, det kommer att glädja James. Jag struntar i James. Det finns väl gränser? Ja, det var för bra för att vara sant. Hör du någonting i buskarna? Erik, det är bara inbildning. Ah! Hjälp! Hjälp! Jag slår björn! Vilken söt liten koala. Och Erik, vi har hamnat i en djurpark för barn och djuren här är helt ofarliga. Självklart, det vet väl jag. Jag tyckte jag hörde Erik illgråta. James, är det du? Det är hela gänget.
Ni är tillbaka. Allihop är tillbaka. Och jag är faktiskt glad över det. Det var ett riktigt äventyr. Ja, nu när vi har hittat varandra så hoppas jag att vi kan fara hemåt. Ja, finns det kängurus så finns det hopp.